Hej och välkomna till Deek Session. Hur hanterar man besvärliga människor? Eller kanske mer, hur hanterar man människor? Här för att prata om det är Morgan Alling. Första gången som jag stötte på besvärliga människor, alltså de här riktigt jobbiga, besvärliga människorna, det var när jag gjorde ett barnprogram för många herrans år sedan som hette Tippen. Det var någon som... någon liten äldre där. För det är snart 25 år sedan vi gjorde det tv-programmet. Och Tippen var ett miljöprogram som vi gjorde från Växjö TV. Då hade vi en redigerare där på SVT. Han var riktigt besvärlig. Jag tänkte inte på det, för han var alltid så här, det var Bosse sur. Bosse sur kallade vi honom för. Han var galen. Han var förbannad, sur. Alla möten bara... Och varje gång man hörde honom i korridorerna så hörde man honom bara... Förbannad jävla skit. Allting var skit. Det var bättre förr. Och ståbord var fan. Höj och sänk bara, vad i helvete. Snurrstolar var fel. Fy fan. Allt var fel. Färgen på väggarna var fel. Och de gjorde helgmålsbön innan vi gjorde Tippen. Det var bättre. Det var lugnare. För fan. Allting var fy fan. Och man var livrädd, man pratade aldrig med honom. Hörde man honom komma i korridorerna, då fick man ju fan panik. Nu kommer Bosse, sprang man iväg, tog första bästa dörr, bara gick in och ställde sådär, boom. Kunde det vara en städskrubb, men det spelar ju fan ingen roll. Stod man där inne med fem andra. Alla var livrädda, va. Så en dag så står jag utanför chefens rum, va, jag ska ta en kopp kaffe. Och då hör jag hur Bosse är inne hos chefen. Så jag går och ställer mig och lyssnar så här. Och jag står och fan, och då hör jag det här. Det finns de som upplever att du är lite arg och aggressiv. Jag är inte arg och aggressiv. Vem fan är det som säger det? Det finns de som upplever dig att du är... Jag säger inte att jag säger det. Men det finns de som upplever att du är en nej-sägare. Nej! Och sen flyger dörren upp och där står jag. Så jag får panik, jag springer iväg några meter. Bosse flyger på mig. Morgan, tycker du jag är arg och aggressiv? Tycker du det? Tycker du att jag är arg och aggressiv? Och jag bara... Nej. Nej, Morgan tycker inte jag är arg och aggressiv i alla fall. Så sprang han iväg i korridorerna. Så allting bara fladdrar och föll ner. Kommer chefen ut? Wow. Åh, det är tufft att vara chef. Ja, det måste det vara. Tycker du att jag är en svag chef, Morgan? Nej. Alltså, jag är så konflikträdd, va? Som en vindrutetorkare. Jag håller med dig. Jag tycker som du. Jag tycker som du. Jag håller med dig. Alltså, vad jag tycker. Jag tycker som du och du och du. Alltså, ni tycker olika. Ja, då tycker jag det också. Sån är jag. Jag är som en vindflöjare för att jag är konflikträdd. Alltså, jag är så konflikträdd. Jag träffade på centralstationen i Göteborg, var det för 15 år sedan. Så var det en gammal dam som kom fram. Ursäkta mig, vad är klockan? Då hör jag mig själv svara. Ja, vad tycker du? För jag vill inte stöta. För mitt problem är att jag vill bli omtyckt och älskad av alla. Jag vill bara bli omtyckt och älskad av alla. Och då vill jag inte stöta mig med någon. För vet du varför det är så? För att jag är social. Jag älskar att möta människor. Jag är skitbra på festprosit. Jag är skitbra på att, känner ni varandra och vad kul. Men hon jobbar ju med det. Herregud, kom så här. På överallt. Jag är otroligt bra. Skitbra på att sälja saker. Det är jag. Jag är social. Och det är min styrka. Min individuella egenskap som är... Min styrka, jag är skitsocial. Jättesocial. Men när jag överdriver det, då blir jag konflikträdd. För jag vill ju bara bli omtyckt och älskad. Jag är så jäkla socialt. Så att när man ska vara chef, ja men vad tycker du? Ja men varför kan vi inte bara fika först? När man ska ta ett beslut. Vi kan väl bara mysa? Funkar ju inte. Så att jag har fått lära mig det, att min styrka... är skitbra, men när överdriver jag den, jag får tona ner den lite grann. Hur många här inne är noggranna? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Åh, jädra vad bra. Bra! Det är en bra styrka att ha. Jag älskar noggranna människor. Men de människorna, när de överdriver sin individuella egenskap, då blir de överkontrollerande.
då kan de sitta och ta upp tid på mötet i en kvart och diskutera om något jädra kommatecken. Men ta bort det. Ska vi ta bort det eller ska vi lägga det till? Men var det som satte dit det då? Ja, men skit i det. Nu går vi vidare. Nej, nu ska vi reda ut. Nu ska vi reda ut. Jag måste ha kontroll. Det kan vara fel. Och så, du vet, så här. Hur många är raka och tydliga och ärliga? Ja, nej. Bara, japp. Där har vi en till. Där har vi, ja, jag är rakt. Jag är rakt tydlig. Eller är jag det? Det är en jättebra styrka. Men överdriver den här raka och tydliga och ärliga, då kan man bli så rakt tydlig och ärlig så att man sårar. Men hon ligger ju och gråter. Det är inte mitt problem. Jag är bara rakt tydlig och ärlig. Och det är ju sådana människor så här. Vad har ni för... Bara tänk efter i någon minut bara så här. Vad har ni för styrkor som ni tror är bra? Är ni lojala? Man kan bli så jäkla lojal som man blir dum i huvudet. Men du kan inte köra in i väggen. De sa det. Du är lite som du. De sa att jag skulle göra det. Då gjorde jag det. Men du kan ju för fan inte hälla eter i kaffet. De sa att jag skulle göra det. Så tänk på det att ni har ni individuella egenskaper. Att vi är olika. Vi är fantastiskt att vara olika. Och det är det som är grejen. Man, ibland överdriver man den där styrkan och då kan det bli... Men jag brukar inte säga att det är något negativt. Att det är negativt så här. Att jag är konflikträdd. Nej, jag säger att jag har en överdriven styrka. Det blir lite lugnare för mig. Istället för att du har en negativ egenskap. Att du är så... jag vet... Och så blir det en programmering i huvudet och så går man omkring och sänker sig själv. Ja, jag är det. Nej, jag är överdrivet social. Så kan jag vrida ner det. Men det är det här jag älskar och brinner för. Människors individuella egenskaper som gör det. För det är också det som gör att vi kan vinna. Att vi har olikhet. Så jag tänker gå över på en annan Karpmans dramatriangel. För om vi ska prata om konflikthantering så måste vi veta vad det är för typ vi har att bråka med. Vi måste bli medvetna om vad är det för en buse vi bråkar med. Hur många här inne känner en riktigt besvärlig människa? Ja, du behöver inte räcka upp för alla andra gör det, men... Okej, det var nästan alla. Hur många här inne tror att ni själva är besvärliga för någon dag? Jädra vad du var snabb. Är du i konflikt just nu? Ja. Det var också nästan alla. Hur många av er erkänner? Ja, jag är jädrigt besvärlig. Inte lika många. Hur många av er har ingen aning om att ni är besvärliga? 1, 2, 3, 4. Det är den värsta typen. Det är ni som inte vet. Och jag var ju också sån. Jag hade ingen aning. Jag trodde bara var gullig, snäll, läcker, lite småsexig kille i mina bästa år. Men jag hade ingen aning. Och det är det som är problemet. När vi ska bygga solida system som gör att mobbning, kränkningar på en arbetsplats inte får fäste. Så måste vi bli medvetna om vad vi själva gör ut. Och vad är det för input i vårt system på arbetsplatsen. Eller i hemmet eller på idrottsföreningen. Vad är det för olikheter som krockar? 95% av hur vi löser konflikter gör vi som vi alltid har gjort. Sen vi var barn. Så är det någon annan som har lärt oss hur vi ska hantera besvärlighet. Och sen när vi är barn så är någon annan som slog mig. Och så säger ja, för helvete. Ja, okej, jag fattar. Så har man lärt sig det. Ja, men om jag gråter lite så blir det bra. Andra barn bara boom, slår tillbaka. Och då har de lärt sig det i vuxen ålder. Så har de också lärt sig det att de, istället när de får någonting så här. Men du skulle ju faktiskt leverera det. Du då? Det var ju du som sa att jag inte skulle. Så går de hellre till attack. Vi har olika strategier. Men vissa tycker det är jobbigt, andra tycker inte. Och då finns det Karpmans dramatriangel är ett väldigt bra verktyg för att ta reda på vad är det för buse vi har att göra med. Alla här inne känner en besvärlig människa. Är det en förföljartyp? En som älskar att trycka ner Bosse på Växjö TV. En sån älskar att trycka ner andra människor. För att höra sig. Jag började jobba på Dramaten 1999. Och då hade vi en skådespelare där som var
En riktig förföljartyp kan man säga. Vi hade ett möte en gång. En kvinnlig chef skulle komma in och presentera sig. Hon var ekonom. Så hon har ingenting med den konstnärliga verksamheten att göra. Utan det tog 5 minuter efter hennes presentation. Ja, jag heter det här. Jag heter Maj-Lis och jag jobbar på ekonomi. Jag skulle bara komma och säga hej till er skådespelare. Hur många... Ursäkta mig. Hur många år har du jobbat på Dramaten? Jag är precis nyanställd. Ja. Vet du någonting om scenisk närvaro? Nej, jag jobbar som ekonom. Du, kan du någonting om... Han älskar att göra ner andra människor inför andra människor. Och så frågar man varför det? Måste visa vart skåpet ska stå. Man ska visa vart skåpet ska stå. Jaha, okej. Okay. Det var den inställningen han hade till chefer. Man ska visa vart skåpet ska stå. Det är en förföljartyp. Han älskar att trycka ner människor. Hjälpartypen. Min gamla svärmor är en hjälpartyp. Hon älskar att hjälpa ihjäl människor även om man inte ville det. Alltid varenda dag så kom man hem. Då stod hon och dammsög. Hej Morgan, hej. Eller så stod hon och diskade. Eller stod hon och vek mina kalsonger. Och jag bara, alltså, jag kan vika mina kalsonger själv. Nej. Det blir bra om jag gör det. Då blir det ordentligt gjort. Ni hörde metabudskapet, va? Om du gör det så är det inte ordentligt gjort. Metabudskapet är, du kan inte det här Morgan. Men det är bra om jag gör det. För då blir det ordentligt gjort. Jag kan ta det. Ta nu sista bullen Morgan. Nej men jag vill inte ha. Ta nu sista bullen. Men jag vill inte ha sista bullen. Herregud, kolla. Nej, men jag vill inte ha sista bullen. Vad tror ni ligger i väskan när man kommer hem? Alltså inte svärmor som någon sa en gång. Fan, fick hon ner då? Bullen. Hon gav sig aldrig. Sen dagen efter, fick du bullen? Ja, jag fick bullen. Tack så mycket. Ja. Jättegod, underbar människa. De här människorna finns på era arbetsplatser. Överallt. Det är de som tar, hjälper till på era jobb. Och även om det inte är ditt projekt så är de ändå där. Kan jag hjälpa dig med någonting? Nej, för att de vill vara oumbärliga. De vill bli omtyckta och älskade. Och jag själv är en hjälpartyp. Jag älskar att hjälpa. Men jag har fått lära mig det. Att jag måste fråga. Är det okej? Vill du ha hjälp? Nej. Okej. Då måste jag tvinga mig själv att inte gå tillbaka och fråga om hjälp en gång till. För det är mitt behov av att vara oumbärlig. Men det är också de människorna som först går in i väggen. Det är de som vill hjälpa till. Och så klarar de inte av det. Men det är en hjälpartyp. Offret har vi här nere. Det är en som verkligen lägger sig ner alltid. Alltid går ner och gråter. Ställer till scener. Börjar darra på möten. Tar upp tid på möten. Ursäkta mig. Men jag måste bara få veta. Varför gick du ut när jag kom in i rummet? Jag skulle gå på toaletten. Jaha, du säger det ja. Det är alltid de som... tar åt sig om det är någon som har gjort, om ni har gjort fel, ja då är, börjar den människan gråta. Ja, men jag skulle ha gjort bättre, jag kunde ju hjälpa till. Ja men det var ju för fan de som gjorde fel, inte du. Ja men jag vill inte att det ska vara sån dålig stämning här. Vad handlar det om? Ja då måste vi ju vara här och trösta och så tappar vi problemet. Att faktiskt vi måste fixa till den här grejen som inte hände här. Då är vi här. Det är maktorienterade människor. Jag gjorde en föreställning på Dramaten Blanche och Marie för några år sedan. Så står jag och byter om i logen så här, efter i pausen. Va? Och sen så kommer det en man in ifrån publiken. Kommer in. Och jag bara, oj, hej! Han står, här har jag åkt hela vägen ifrån Västerås. Och så spelar ni så hög musik i mina öron. Och jag bara... Okej, jag har ju gått kursen så jag vet ju vad det är för typ. Och jag tänker bara, jag ska inte igenom det. Så jag säger bara, okej, vad vill du ha hjälp med då? Du har ont i öronen. Kan jag hjälpa dig med någonting så här? Vill du ha pengarna tillbaka? Ska vi byta biljetter till någon annan föreställning? Jag har några vänner som gör en meme-föreställning. Kanske skulle kunna... Nej, det sa jag faktiskt inte. Men jag tänkte att jag måste hjälpa killen va? Då säger han så här, nej. Jag vill gå in innan ni börjar andra akten. För jag har åkt hela vägen ifrån Västerås. Och så vill jag tala om för publiken att ni spelar alldeles för hög musik. Man gör inte så. Vad ville du göra, sa du? Ville du gå in på scenen och tala om för publiken att du har ont i öronen? Ja. Varför det? Därför att jag vill att de ska veta det. Alltså det här är en sann historia. Det låter inte så, men det är verkligen en sann historia. Jag vill att de ska veta det. Och jag fick så konstiga bilder i huvudet. Alltså. Hur publiken en efter en går upp på scenen och bara... Wow.
det svider när jag kissar. Ja, men alltså allvarligt talat. Men grejen är så här. Det är ett offer. Han till och med ser saker på scenen och så vill han ändå gå upp där. Han får inte det. Så det här är, de här samspelar. Alla här inne, vi vandrar runt. Vi vandrar runt. Vi ser situationen. Förföljartypen, nej, vi går aldrig över och blir förföljare. Men vi sätter upp en gräns. Det kan vi göra. Och det kan upplevas som att han är en bitch. Det kan upplevas så. Men när man säger så här, nej men det går inte att du kommer en kvart för sent på mötet. Vi börjar 8. Och du kommer kvart över varenda dag. En förföljare hade sagt, såna jävlar som du. Det vet man ju, vi skulle aldrig anställt dig. Jag visste det. Det är en förföljartyp. En gränssättare säger så här, vi börjar kvart över istället. Är det problem med lämning och hämtning på förskolan? Jag fattar det, vi löser det. Då skjuter vi mötet en kvart istället. Det fixar vi. Men en förföljare går till attack. En stödjare, vill du ha hjälp med mattetalet där? Nej, okej, okay, fine. Om du vill ha stöd, ring mig. Men en hjälpare? Jag fattar. Nej men herregud, jag tar det här. Det är ingen fara. De skiter i vad du tycker. Och svärmor, alltså som jag hade, hon var ju, alltså det kändes ju som att man levde med sin tjej här och sin svärmor här. Vi låg i sängen där som en varm korv med bröd liksom. Som jag levde med två. Värsta gången hon gjorde det var att hon höll på en jul och möblerade om. För hon tyckte att soffan var bättre där och vi skulle ha det här och vi skulle ha här. Fan! Hon sket fullständigt vad man ville. En ödmjuk människa. Boom. Ah, jädra, du körde över mitt ben här. Ja, men det är ingen fara, det går över. Men ett offer kommer ihåg det här i 20 år. Alltså han körde över han körde över mig, Gunnarsson. Men det var ju andra benet. Ja, jag vet, det var andra. Fy fan, han körde över mig. I 20 år lever de på det här. Gunnarsson med blåa bilar. Fy fan, man vet ju hur de är. Det är ett offer. De lever i detta. Så när ni nu vet, vi vandrar runt så här och vi är lite gränssättare ibland och vi säger till barnen, nej, ni får inte gå ut på motorvägen och spela boll. That's it. Vi sätter upp en gräns. Det är bra. Och sen ibland stödjer man så här. Så vad jag pratar om är människor som har fastnat i ett hörn. Och när ni nu ser, vad är det för buse? Den där jäken. För alla här inne visste ju någon. Och så ser ni vilken roll ni har. Vad gör man då? Ta reda på vad det är för någonting de är ute efter. Den vinsten de får. För alla människor får en vinst av någonting. Beröva dem den vinsten. Inte ge dem gå till attack utan på ett snyggt sätt sätta upp en gräns. Och då gjorde den här kvinnliga chefen som jag hade på Dramaten. Det var därför jag började prata om henne. Hon gjorde det så bra sätt för han, det var en han kollega. Han liksom kom in varje dag så här. Ja, kan du någonting om den här grejen och det och det och det och paragrafen dittan och dattan? Nej, jag har precis börjat här. Jag är ekonom, jag har ingen aning. Nej. Och du ska vara min chef. Fy fan, vi kan ut. Varenda dag gick han in och gjorde detta. Och hon bara kände så här, fy fan, 3 veckor jag har jobbat här. Jag pallar inte. Satt hemma och grät. Vad fan, jag blev ju anställd för att jag var en duktig jurist. Eller var en ekonom var hon. Jag är en duktig ekonom. Vad fan, det här har inte jag. Det står inte i min arbetsbeskrivning. Att jag ska ta den här skiten. Var någonstans står det? Men det är det man får. Då gjorde hon, antagligen hon har sett en föreläsning. Eller gått en kurs eller någonting sånt. Men hon satte upp en gräns. På ett snyggt sätt. Hon gjorde så här när han kom in. Du, kan du den här? Hur många år har du? Bababa? Du, börjar när du kommer in. Inte Börje Ahlstedt. Eller? Nej. Börje, när du kommer in som du gör just nu. Då blir jag ledsen. Kan inte prata med dig. Lämna rummet. Kom tillbaka på en bättre tid. Ja, men jag har jobbat här i 27 år. Och du ska... Du, Börje, när du kommer in som du gör just nu. Då blir jag ledsen. Kan inte prata med dig. Lämna rummet. Ja, men jag har jobbat här i hur många... Du börjar när du kommer in som du gör just nu. Blir jag ledsen. Strategin kallas för hacket i skivan. Gå inte till attack. Du kommer in här, gapar och skriker. Ut med dig! Då är fighten igång. Då är fighten igång. Utan snyggt. När du kommer in som du gör just nu. Säger ni, när du smäller upp dörren. Du gapar, du skriker. Då är det era tolkningar av det han gör. Och det kommer han aldrig köpa. Han kommer säga, nej, jag smög in. Jag öppnade lugnt och stilla. Det är ju du som är hysterisk. Då börjar ni bråka om hur man öppnar en dörr. Och det är ju inte det.
Lugnt och stilla. När du kommer in som du gör just nu, då blir jag ledsen. Kan inte prata med dig. Och jag älskar mitt jobb och jag vill inte vara ledsen på jobbet. Kom tillbaka på en bättre tid. Då hade hon gjort det. Han hade blivit helt så här. Ja, men vadå? Du börjar när du kommer in som du gör. Då hade han gått ut och börjat söka upp någon kompis, någon gråterska där. Och som hade sagt så här. Fast du, det var rätt bra. Låt tjejen få göra sitt jobb. Då blev han sjukskriven i 3 dagar för psykosomatiska problem med magen. Han fick inte. De satte upp en gräns på ett snyggt sätt. Vad gjorde han? Han gick ifrån förföljaren ner till offret. Alla var synd om honom. Han blev sjukskriven i 3 dagar. Sen kom han tillbaka. Så du, Börje, kom in på mitt rum. Ah, hur är det med magen? Ah, det är bättre. Ah, du, jag kan inte ha en fiende i personalen. Du är fantastisk på det du gör. På scenen och allting. Det jag gör, jag är anställd för det här. Men vi kan inte hålla på och bråka. Vi kan inte, det här är inget kreativt. Vad är det här liksom? Så att, jag vet. Du, men jag har inte din kunskap i de här frågorna som du kan. Han kunde fackliga frågor bland annat och artistklubben och allt möjligt vad det var. Det kan inte jag, men jag kan det här. Skulle du vilja sitta med mig på ledningsgruppsmöten en kvart i månaden när vi avhandlar just de här frågorna som du är expert på? Bara en kvart i månaden. Ja, absolut, när är nästa möte? Det är på tisdag, jag kommer. Vad gjorde hon? Hon berövade honom den informella makten som han hade knyckt ifrån henne. Och varför gjorde han det? Ja, det kan vara att han hade problem med att vi för första gången hade en kvinnlig chef. Det vet vi inte. Hon var yngre kanske. Kanske var välutbildad. Eller han hade låg självkänsla på någonting. Vi har ingen aning om varför. Men hans handlingar var negativa. Och de fokuserade hon på. Inte på honom som person. Så att... Och det här är ju en maktorienterad snubbe, va? Han vill ju ha makten oavsett. Så att hon berövade honom den informella makten och gav honom formell makt. Han fick sitta i ledningsgruppsmöten. En kvart i månaden. Ja, det är ju en kvart i månaden. Ja, jag vet. Han blev nöjd. De två blev ju kanonbra. Men det är grejen. Sätt upp en gräns och ge dem någonting annat. Som de liksom kan få flyta med istället. Så är det. Se dem, behöv dem. Och det här tycker jag är en av de stora ledarskapsfrågorna. Liksom. Jag såg en föreläsning från en kille som forskat på KTH om hur chefer jobbar med så här. 100 stycken chefer i Sverige på stora företag fick filma sig själva. När de sitter i möten och så frågar han, hur gick det? Hej, bra. Vi kom till bra så här. Ja. Så att han analyserar om hur mycket tid, vad pratar de om och vad så här. Pratade i 40 minuter om ingenting. Ungefär alla på alla 100 företag, det var kanske 35 till 45 minuter. Om ingenting. Ja, hur är det med barnen och grejer? Hur går det nu och bla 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 så här. Om ingenting pratar de om. Men sen kom det, chefen fick föra fram. Nu ska vi göra det här och det här och det här och det här. Så, bra. Tack. Vilket möte vi hade. Det var trevligt. Jag fick sagt vad jag ville. Medarbetaren satt så här. Ja, men det jag har gjort nu, har det varit bra då? Har det varit bra det jag gjorde? Var det bra då? Snälla, se mig. Tyck om. Har det jag gjort, har det varit bra? Fick de aldrig svar på. Utan de fick, nu gör vi det här istället. Så då gick man ut. De gick alltid ut med en känsla av att de aldrig fick. Var jag bra eller inte? Ja, okej. Så det är se dem och behöv dem. Det är bara en analys. Så är det med detta. Jag går vidare med nästa. Nej, inga frågor på den här. Bra analysverktyg. För vilken besvärlighetstyp vi har att göra med. Våra styrkor. Jag går vidare med. Varför tycker vi så olika då? Vad är det som gör att vi tycker så olika? Då får vi gå in i hjärnan. För beteendevetarna, de delar in hjärnan i 3 stycken delar. I reptilhjärnan, limbiska systemet och neokortex. Det finns ju massa olika system, amygdala, hippocampus, corpus callosum och massa olika centrum och sånt. Men beteendevetarna, reptilhjärnan är 400 miljoner år gammal. Den har vi tillsammans med alla djur, ödlor, ormar, giraffer, Claire Wickholm, alla. Den har bara 3 funktioner. Flykt, anfall och spela död. Sen lite mat och sex också naturligtvis. Men flykt, anfall och spela död är de 3 jag tycker är viktigast om vi ska prata om besvärlighet.
Och den använder vi väldigt, väldigt, väldigt sällan när vi sitter och så och jobbar, vi som jobbar med kultur och kommunikation. Men min svärfar Erik, han är skogshuggare uppe i Dalarna. En dag står han och hans kompis Stig och sågar ner träd i skogen, för de jobbar ju med det. Stig känner hur det står någon bakom honom. Han stänger av sin maskin, fäller upp sitt visir, vänder sig om. Då är det en stor brunbjörn där. I det läget är det inte smart att gå in i neokortex. Den nya hjärnan där humorn sitter. Vad brun du är. Har du solat? Jag skojar, hej, hej, hej. Det är fel val. Hjärnan ser extrem fara. Hjärnan släcker ner. Programmerade sedan miljoner år. Fara, jag faller ihop. Stig föll ihop, björnen gick fram, nafsade lite. Ingen action, lingon, ding, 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 ding. Så. Neokortex, där sitter inte, där finns inga konfliktlösningar liksom. Så, neokortex, den är nya hjärnan, det är det som skiljer oss från djuren. Där sitter humor, språket, vi har tillgång till 30, 40, 50 000 ord beroende på vad vi snappar upp. Vi har tillgång till logiskt tänkande, konsekvenstänkande. Jag taskar mot dig nu, skitdumt att komma 5 minuter senare. Hej, ska vi fika, kan jag låna 500 spänn? Dumt. Sånt fattar inte barn. Det är boom, hej, ska vi leka? Ja. Men de lär sig under tiden. Där har vi framtidsplanering. Logiskt, alltså så här. Det är ju i grön zon som vi ska vara i på en arbetsplats. Där man hjälper varandra, ser varandra, stöttar varandra, testar olika grejer. Vi hjälper varandra. Ett problem, han är taskig mot henne. Vi löser det med en gång. Puff, jag släpper allt. Hej, herregud, vi jobbar ihop. Kom igen. Ja, bra, bra, bra. Löser det. Det gör man i grön zon. För då är tilliten hög, kommunikationen är hög, man har raka rör mellan varandra. Misstag, inga problem. Vi löser det. Limbiska systemet, det är våran känslohjärna. Där sitter våra känslomässiga minnen. Där sitter första gången vi är riktigt lycklig som barn. Sitter på pappas axlar med en ballong i handen. Vi går på Tivoli. Vi åker på den där resan. Vi är lyckliga. Nu när jag berättar om detta, så tänk tillbaka på er barndom. Något lyckligt minne. Hur kommer ni ihåg det? Det är för att det är ett starkt känslomässigt minne. Starka känslomässigt. Första örfilen. Första gången någon svek er. Första gången de gjorde slut. Allting sitter där. Det sitter kvar. Här inne sitter också våra värderingar. För våra minnen blir värderingar. Så där inne sitter till exempel värderingar. Fast idag så pratar man inte om värderingar. Beteendevetarna pratar om programmeringar. En programmering, som till exempel religion är en programmering. För det beror ju på var i världen vi har fötts, så har vi fått en typ av religion. Den är ju olika var det beror. Vad vi tycker och tänker om chefer eller facket. Jag har träffat människor som avskyr facket. På riktigt. Min fru jobbar på ett av våra stora klädföretag. En av hennes chefer sa en gång när hon jobbade fackligt. Så sa en av de cheferna sa så här: ja, men ni är ju bara råttor som vill åt eran lön. Den programmeringen är ju inte någonting som vi har. Men den programmeringen har hon. Ni är bara råttor. Det gick ju väldigt snabbt. Så idag står hon och galgar på något lager någonstans. För man kan inte ha den människosynen. Och tvärtom också. Medar, alltså chefer. Finns de som avskyr chefer? Inte den personen, utan titeln. Du ska fan inte vara chef. Varför har vi fått in kvinnor i arbetslivet? Vissa människor, gubbar, klarar inte av det. Nej, det ska vara den bästa svetsaren här. Det ska vara. Han har alltid varit en man. Ja, men vi har fått in en coach här. Japp. Och då är det kört. Men det är ju en programmering som man har fått av någon annan. Lennart Lindén, som har lärt upp mig i det här, som jag pratade om lite före. Lennart Lindén, han är kommendörkapten. Han har medlat i krig överallt. Han har skrivit böcker om manligt, kvinnligt, mänskligt. Han har skrivit om ledarskap över hela världen. Och han är sjukt duktig på detta. Han är snart 80 år, tror jag. Men han har jobbat hela sitt liv med konflikthantering. Och han skiter i vilket kön du har. Eller vilken religion du har. Eller vilken utbildning du har. Är du duktig på det, då ska du göra det. Om du vill det. Han fick in kvinnor i försvaret. För att han sa, fan, vi behöver ju kvinnorna. De är skitbra på detta. Och de är 50% av världens befolkning. Klart vi ska ha in dem. Så han skiter i kön. Han skiter i sexuell läggning eller religion eller någonting. Gör det om du är duktig. Han ser bara individens egenskaper.
Men så är jag och Lennart i Karlstad och ska föreläsa om konflikthantering. Och han är sen för första gången. Yrkesmilitärer är aldrig sena. Bildspelet var helt svart. Han fick inte igång då. Fan, helvetes jävla skit. Publiken satt där och jag hade showat lite 10 minuter. Och jag säger till Lennart, ta det lugnt. Det löser sig. Gå ut och hämta en tekniker. Ja, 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 visst, för fan. Ja, bra, bra, bra. Lennart Lindén rusar ut på Skalateatern i Karlstad för att leta på, efter en tekniker. Och du vet hur en tekniker ser ut, eller? Vad tänkte du på för kön? Ja, det har ändrat sig mycket. Ja. Precis. Han går ut och letar efter en... Han går ju för fasiken inte fram till en gammal... Eller en liten flicka på 10 år. Ursäkta mig, är du tekniker här på teatern? För det vet han ju att hon inte är. Eller han går inte fram till en gammal gubbe, rullator. Ursäkta mig! Ja, nej, för fan! Spick, spick! Han vet att det där är inte tekniken på teatern. För att han har i neokortex och limbiska systemet har man, är man programmerad med hur tekniker ser ut. Det är en man. Svarta kläder. Bricka med nyckelknipper. Telefoner, handfängsel runt midjan. Så man ser, ah, tekniker. Ding, det, där vet man. Så ska de säga. Hundar har inte sån programmering. Hundar kan ju gå, det här kommer Hells Angels. Vi vet, vi går inte fram till Hells Angels och säger, shit vad kul du är med 20 killar i läder. Ja, ja, härligt. Det vet man, det gör man inte. Hundar har inte den programmeringen, de går fram, kissar, upp, går vidare. Vi ser, oh shit, Hells Angels, fuck, fuck, fuck. Vi har en programmering, vilken typ av människor det där är. Lennart står där i Skalateatern i Karlstad, fy fan, han ska bränna ner. Han går ner i blåzon, ska bränna ner det här jävla stället. Då kommer det fram en tekniker. Klick, klack, klick, klack, klick, klack, klick, klack på högklackat. Hej, ursäkta mig, kan jag hjälpa dig med något? Du ser ut att du behöver hjälp. Han tittar på henne och bara, nej, jag letar efter en tekniker. Ja, men jag är tekniker här på teatern. Ja, fast det här gäller en data. Vi pratar alltså om en man som skriver böcker om det här ämnet. Ja, och sen så ser jag hur Lennart går liksom så här. Han går liksom över scenen och bara ber om ursäkt så här. Och jag frågar efter, varför gjorde du så? Jag fick någon bild i huvudet av att hon skulle bara, ah, jaha, det där. Ja, men det är ju svart där. Det är svart där. Jag får ringa efter Rune. Rune! Det fick han i huvudet. Men hon gjorde inte så. Hon gjorde inte. Hon gick fram bara så här, ja, ja, du har köpt en ny MacBook Air. Har du använt den tidigare mot ett bildspel? Nej, den är helt ny. Ja, ah, men då måste du gå in och öppna ett bildinställningar. Så sätter du det på automat. Så. Är det någonting annat du, jag kan hjälpa dig med? Kunde inte jag hålla mig? Och då sa jag, ja, hans kvinnosyn kanske. Han skriver böcker i ämnet för han bryr sig tydligen inte. Och sen efteråt va, så satt vi och käkade middag, jag och han. För vi, satt, vi gjorde mellan två föreläsningar. Satt vi och käkade middag. Så frågade jag honom så här, lärde du dig någonting av det här nu? Jag älskar, han är ju så jädra välutbildad. Lärde du någonting? Ja, jag lärde mig att i Karlstad kan en tekniker tjuts ur fan som helst. Men så berättar han så här, och jag skäms för det. Men det är ju så här, i limbiska systemet, där har jag en programmering från mina föräldrar. Min mamma var hemma, och min pappa var nere och jobbade. Det fanns inte en kvinna på det området, han är från Göteborg. Det fanns inte en kvinna som arbetade. Och det är en undermedveten programmering som gör att jag går ner i de där programmen. Och letar upp. Så när jag står där. Och sen kan jag skriva böcker i neokortex. När jag är logisk. När jag har hela hjärnan påkopplad. Va? Där kan jag skriva böcker. Men vi är fara av extremt. Så här, då hamnar jag där nere i linjen. Då går man liksom neråt. Och försvinner humor. Du behöver ju inte humor när någon går fram. Du, varför sa du så till Kajsa? Man behöver humor. Men man får inte fram den. Så är det med hjärnan. Och den hjärnan. Hjärnan måste man bli medveten om hur den fungerar. Så jag brukar prata om så här, när ni tjafsar och bråkar så här, i vilken zon är ni i nu då? Ja, är ni, nej, ni är här nere, där känslorna styr. Ah, där löser man ingenting. Och när man är här uppe i grön zon, då kan man prata logik. Och det är också i grön zon när ni ska sätta igång och göra förändringsprocesser på era arbeten. Gör handlingsplaner och planer och allting i grön zon när det är fred. Inte när ni krigar som mest.
för då är det, det går inte. Stressen gör att hjärnan släcker ner och då har vi nämligen stresskonen här. Jag ska dra den väldigt, väldigt snabbt. Högst upp, 0% stress. Här, stressnivå 0. Vi har hela den logiska hjärnan påkopplad. Vi har tillgång till 30-40,000 ord. Vi kan se en konflikt, besvärlighet och så vidare. Då kan vi se det ovanifrån. Jag kom, vad heter du? Cecilia. Jag kan se att Cecilia har tagit min parkeringsplats. Cecilia, varför har du tagit min parkeringsplats? Ja, jag vet inte. Jag ber om ursäkt för det. Jag är sen till ett möte. Och snälla, kan inte du ta min parkeringsplats nummer 17? Inga problem, Cecilia. Löst, vi löser det. Go, tjejen. Spring till mötet. Woo! Jag tar den. Bara. Jag ser problemet. Jag ser mina behov. Och jag ser dina behov. Och så löser man det i grön zon. Inga problem. Här går vi ner mellan ettan och tvåan, va? Här nere på stressnivå 2. När jag är sen, när jag är förbannad, när jag har bråkat med barnen hemma, då försvinner 30% av hjärnans intellektuella kapacitet. 30%. Har ni inte varit med om det någon gång när någon säger, varför sa du så till henne? Man bara, helt röd i ansiktet. Bara, men när man kommer hem, eller när man sitter på bussen, då kommer man på vad man skulle ha sagt. Har ni varit med om det? Ni är normala. Ni är normala, vi fungerar så. Vid extrem stress, då släcks hjärnan ner. Vi har inte svaren. Men problemet är att vi inte sen går tillbaka och säger, jo, du frågade mig igår här om jag tyckte att... Det gör man inte. Utan man bara... Så hjärnan släcker ner 30%. Så här nere... Då kommer Cecilia. Cecilia, varför har du tagit min parkeringsplats? Ja, men jag var sent till ett möte, det var broöppning och jag trampade ihjäl barnens marsvin. Snälla, kan ni... Ja, men det skiter väl jag i. Du kan ju för fan inte ta min parkeringsplats. Ja, men kan inte du ta min där? Ni står ju bara där borta. Nej, det gör inte alls det. Jag ser problemet. Jag ser mina behov. Jag skiter i dem. Mellan tvåan och trean, då försvinner även problemet. Och då försvinner även 30% till av hjärnans intellektuella kapacitet. Och då är vi nere på 50% av intellektuell. Och då försvinner även problemet. För det är ju inte det som är problemet egentligen. Utan att Cecilia som jobbar med kommunikation. Ja. Jag visste det. Det syns. Fan. Fan, det var bättre förr. När det var liksom tydligt. Nu står hon här och så börjar jag hitta på massa jävla skit om Cecilia och den kommunikationsbyrån hon jobbar på. Och vad jobbar du som på kommunikationsbyrån? Jag var forskare. Forskare, jag visste det. De kan ju för fan ingenting. Då börjar jag hitta på sanningar om Cecilia. För att jag är så stressad. Och de sanningarna har ju ingen verklighet på Cecilia. Cecilia skiter ju i det. Men jag börjar när jag är som mest stressad att söka upp likasinnade. Och här nere så börjar någonting på företaget som kallas för sammanhållning genom uteslutning. För då är jag så jädra stressad så att jag börjar söka upp. Har ni hört att Cecilia tog min parkeringsplats när jag var som mest stressad? Jag vet, hon brukar göra det. Gör hon? Ja, men vad bra. Och så börjar vi gadda ihop oss mot Cecilia och hela hennes företag. Och vi ringer till varandra på kvällarna och sitter och diskuterar och ältar. Och vi nöter oss ner till en sanning. Och dagen efter så kommer vi. Hej, hej Cecilia. Hej, hej. Visst, absolut. Sen på möten så kan man sitta och underhålla information. Man sitter och knappar på någon jävla penna. Allting för att bara styra små pikar till henne. Därför att hon en gång i tiden tog min parkeringsplats. Och det vet man. Så börjar vi söka upp information. Tjejer ska fan inte ha körkort. För det såg jag på Flashback en gång. Ja, är det sant? Ja, nej men de ska inte det. Så börjar vi hitta på sanningar som inte alls stämmer överens. Det gör man här nere mellan tvåan och trean. Nere på stressnivå 5, då är det döda döda som gäller. Och där är vi väldigt sällan. Besvärlighetsfaktorer som inte ni har ansvar för egentligen. Här har vi psykologiska rollbyten, bristfällig information, kulturkrockar, otydligt ledarskap, otydlig rörig organisation, systerskap och broderskap och klickbildningar. Det är några av de absolut vanligaste orsakerna till att människor beter sig som idioter.
på arbetsplatsen. Psykologiska rollbyten, det är precis det som hände med Börje på, så här, som fick in en kvinnlig chef. Det har inte med den här chefens så, utan det kanske har med att könet att göra. Att man har en programmering i hjärnan som säger, nej men fan, ska de kommer ju gnälla en gång i mån, och man börjar hitta på massa skit, va? Så. Det kan ha med ålder, lilla gumman, hur många år har du jobbat här? Trycker man ner för ålder, och då, tvärtom också så här, man, fy fan vad gammal hon är, kan hon inte bara dö ut så vi kan få ta över företaget? Och då börjar man, så det är krocken mellan logiska hjärnan och känslohjärnan. Och vi har etnicitet här också, där det kommer in människor från andra länder. Man kan ju bli jädrigt obehaglig när det, hello! Ja, hej, hej, Mohammed heter jag, jag är utbildad forskare inom kommunikation. Yes, okay, welcome, yeah, yeah, right. Och varje gång vi sitter i möten så funkar det logiska hjärnan. Men när det blir stress eller när det blir en konflikt, då går vi ner till våra gamla programmeringar som vi kanske inte alltid gillar. Så är det. Bristfällig information, ja, det vet ju ni allt om här. Ni jobbar ju med kommunikation, och det jag har lärt mig av det snabbt är egentligen bara det att alla lyssnar ju så jäkla selektivt, och vi är så sjukt duktiga på att sätta upp lappar i hissar, intranätet, vi har möten, och det är så otroligt mycket information. Vissa människor hör och ser, och jag har varit med uppe i Skellefteå, var det en person som efter en föreläsning kom fram och berättade om en snubbe som chefen hade gått upp och pratat om allt möjligt, och sen hade han avslutat med att säga att så ska vi få sparken. Så gick ut en snubbe och var galen. Hur fan kan man göra så? Hur fan ska man göra så? Han börjar med allt det här och sen avslutar han med att säga att vi ska få sparken. Nej, sparken? Nej, nej, nej. Nej, han sa att vi skulle få en spark. En sparkcykel. Alltså vi skulle ha en spark emellan husen. Man hör vad man vill höra ibland. Man kan se i synen, men man kan också höra i höre. Och beroende på vilken programmering eller beroende på vem det är som säger det. För jag gjorde en organsmission om att handla om vuxenmobbning. Och då var det så här att de flesta arbetsplatser jag kom till, de var så här, fan vad roligt, vad kul, vad trevligt, ah, blah, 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 så vidare. Och de var jätteintresserade, de ville lära sig. Men på brandstationen i Berga, där var de, ah, vad roligt, vad trevligt. Och sen så skojar de, och de lyssnade inte överhuvudtaget på vad jag sa. Spelar ingen roll vad jag sa. Ja men fan, ni måste fatta att eran kultur, eran jargong ni har med skoj är det som är orsaken till mobbning. Fattar ni inte det? Stod jag och skrek. Ja, men det är ju roligt att du säger det. Välkommen till klubben och bla bla. Men för fan! Lyssna på vad jag säger. Och sen kom min kollega Stefan in och berättade, gjorde föreläsning. Och då bara ding! Gick det in. Och då lärde vi oss, eller jag lärde mig det, att det spelar ingen roll vad mitt budskap är. Det handlar om vem det är som är budbäraren ibland. Så det är lite så här med bristfällig information. Så när jag jobbar så brukar jag säga, vem ska leverera det? Vem är bäst lämpade för att leverera det? Och sen så brukar jag alltid när jag jobbar själv, inför stora grupper så hör alla olika. Så jag brukar alltid jobba med mindre grupper, så här, 5-6 stycken. Scenograferna, bababam, maskörerna, bababam, pratar, går igenom hela pjäsen. Det här är min vision, dröm, det här har jag problem med. Prata med skådespelarna, prata med teknikerna, prata med måleriet. Det blir mycket prat från min mun, men i mindre grupper så kan man prata och så. Sen har jag stormöte med alla, och då har alla hört det en gång innan. Och så känner de igen det. Så det är mycket mer information. Den går liksom in. Kulturkrockar, det har med kommunala verksamheter, går in i privata till exempel. Kulturkrockar mellan olika, högt och lågt, och även kultur också, så här, etnisk. Otydligt ledarskap och sånt. Men det är besvärlighetsfaktorer som jag kan göra en hel föreläsning om. 5 minuter med personliga ansvaret. Den här killen, Morgan Alling heter han. Han heter Morgan Persson på de bilderna där. Uppväxt i en alkoholistfamilj. Gravt alkoholiserade. Jag blev omhändertagen av sociala myndigheter när jag var 5 år gammal. Jag bodde på 3 barnhem. 4 fosterhem. Och jag bytte skola 9 gånger på 11 år. Tuff resa. Men det är inte hur man har haft det. Utan hur man tar det och vad man sen idag gör av det som är det intressanta. Och varför pratar jag om det här? Därför att det är ryggsäckarna som bråkar på en arbetsplats. När vi tycker olika. Så är det ibland mina programmeringar som jag har fått. Att jag inte är någonting värd eller någonting. Och den har jag fått av mina föräldrar.
Men jag brukar prata om 5 stycken nycklar. Jag ska dra dem sjukt snabbt för jag ser att tiden är jätteknapp. Ni ska iväg och förändra Sverige. Nummer 1 är att jag accepterade mitt öde. Min brorsa gjorde inte det. Han bara han hatade oavsett vilken familj han än kom till. Så bara, nej, jag köpte konceptet. Jag kom till en djupt kristen familj. Då köpte jag det konceptet. Jag kom till en sportfamilj. Ja, då blev jag sportnörd. Jag kom till en annan familj. Det var hårdrock. Ja, då blev jag hårdrockare. Fick långt hår. Började gå så här. Jag kom till en raggarfamilj. Ja, då var det okej. Okay, då fick man gå så där. Ja, men jag ville ju passa in. Jag ville vara bäst på att vara dem. Och jag kommer till en bondefamilj. Och då var det bara kor och getter och slicka på saltsten och pissa på elstängsel. Allt vad man gjorde. Och då köpte jag det konceptet. Så beroende på vad jag hann. Jättesmart sätt att överleva. Man överlever, men man lever inte. Lite senare, när man inte vet vem man är. När man får allt och så kan man inte klara av det. Nummer 2 är, och det var ju ett smart sätt att överleva. Men vad jag lärde mig här, det var ju att jag lärde mig den här kulturen. Och den kulturen hade ju så här. Det här är sanningen om hur man ska leva. Det här är sanningen om hur man ska leva. Det här är sanningen. Och jag köpte det. Okej, okay, jag nickade och bockade. Men fan vad jag lärde mig på vägen. Att alla tycker olika. Nummer 2 är att man kan ha positiva förebilder, man kan ha negativa förebilder. En av negativa förebilderna som gör, tror jag, att jag kan stå här på dik idag, det är en tant i en grön Saab. Som, jag bodde på ett fosterhem uppe i Forshaga, Värmland. En dag kommer en tant i en grön Saab, en socialsekreterare, och säger du kan inte bo kvar här Morgan, du måste till ett barnhem. Jag bara nej, jag har bott på så mycket barnhem, jag vägrade. Så jag rymde ut i skogen. Jag trivdes på den här bondefamiljen, eller i den här moderfamiljen. Hon kommer tillbaka 2 veckor senare och säger så här, Morgan, jag har löst det här. Du ska få bo hos din biologiska pappa. Min biologiska pappa, han har inte jag träffat för han har suttit i fängelse eller varit full. Så att jag bara, okej, okay, min pappa, ja, ja, han bor lite längre ner i Sverige. Så här. Ja, ja, en prövoperiod, 2 veckor, trivs du, får du vara kvar, trivs du inte, så får du komma tillbaka hit. Är det okej? Okay? Absolut. Jag följer med. Vi åker till ett stort gult hus. Jättelycklig. Jag rusar in där och upptäcker att det ligger 11 ungar och tittar på tv. Och förstår att det här är inte... Hon hade kört mig till ett barnhem. Hon ljög mig rätt upp i ansiktet. Men tanten i den gröna Saaben sitter på min axel. Det är hon som gör att jag bestämde mig för att jag ska aldrig ta skit. Jag ska aldrig ta skit. Jag ska inte ge skit. Jag ska lyckas. Jag ska bli någonting. Hon ska få se en dag... Så att när jag själv började med kriminalitet i tonåren, snattade väldigt mycket som gick över större saker, boom, då dök hon ju upp där. Det är bra Morgan, fortsätt så, då blir jag vid en läst. Nej, jag tror jag skiter i den. När drogerna börjar komma in, ska du inte ha Morgan, man får så sköna bilder. Nej, jag har en tant i en grön Saab på min axel. Vad fan har du rökt? Så hon har ju faktiskt mentalt guidat mig. Att... Hitta en annan väg. Jag visste inte vilken väg, men jag upptäckte teatern. Och då fick jag ju någonting som nummer två. Negativa minnesbilder. Men han sitter där inne, den jäkeln. Hon sitter i limbiska systemet. Varje gång så är hon där. Ett starkt känslomässigt minne, men det gav mig också min revansch. Vissa människor har det här. De har revanscher hela tiden. Och det är de som ni möter varenda dag på era arbetsplatser. Som ni, fan, varför blev hon så full? Eller varför blev hon så arg där? Det är någonting som har triggats och vi vet inte vad det är. Men det är ryggsäcken som krockar med din ryggsäck. Nummer 2 är att man måste också hitta positiva förebilder också. Och det är de jag pratar om. De ska ni vara. Ni ska vara de positiva förebilderna. Ge barn, ungdomar, människor en annan sida. Ge dem någonting annat. Och Martin Alling träffade jag. Och han gav mig positiva minnen. Han istället för att... köra det gamla spåret när man gjorde fel. När man då gjorde fel och bara skällde på. Bytte han spår. En dag så drack jag mjölk. Den råkar välta ut över hela bordet. Jag flyger upp. Nu tänker jag, ja fan nu får jag en örfil. Nu får jag rycka armen. Nu får jag det där. Jävla unge, vad fan håller du på med? In på ditt rum och tänk efter. Nej, han bara, Morgan, titta en karta över Afrika. Va? Så börjar han att rita Afrika och hålla på där. Och rita en Afrika. Han gav mig andra perspektiv. Och vilket gjorde jag att, vad fan? Jag visste att jag gjorde fel. Varför förstärka det? Problemet som jag brukar prata om är inte att man gör fel. Problemet är vad man gör när man upptäcker att man har gjort fel. Vad gör man då? De flesta håller tyst. Nej, låtsas som ingenting, gå vidare. Men om man upptäcker att jag har gjort fel, då går man tillbaka och så säger man, jag gjorde det här förut, jag ber om ursäkt för det. Men du,
om det ska hända igen, hur ska vi göra för att det inte ska hända igen? Så att du kan bara blinka eller räcka upp handen eller någonting och säga, för jag vill ju inte såra dig. Jag vet att jag gjorde det. Hur ska vi göra? Kan vi ha ett litet tecken? Eller? Kan du ge mig en liten groda? Eller kan du ge mig liksom, vad ska vi göra? Så hittar ni på någonting. Det skapar tillit. Och människor man har tillit till sårar man inte. Eller ja, det gör man ibland. Sen hittar jag teatern. Fantastiskt roligt. Det är därför jag också står här. Och sen så perspektiv på livet. Men, snabbt lite lösningar som vi pratade om. Förstudie, ge kunskap. Kunskap. Ge sen en analys. Bli medveten, motivation, övningar. För att liksom hitta, vad är vårt problem? Sen då, när vi vet vad vårt problem är, sätta upp actionsplan, handlingsplaner och så vidare. Och se över ledarskapet och organisationen. Jag kan prata en timme om det. Bygg tillit och samhälle måste få konsekvenser. Vi har nämligen en lag idag som är helt meningslös. Du kan mobba skiten ur henne, men det kommer ingenting ut av det. Och det är så sorgligt att det är 500 000 människor i Sverige idag som är utsatta för kränkningar och mobbning på sina arbetsplatser. Och de har ingen möjlighet att få upprättelse. Och de kan ha dokumenterat det fullständigt, allting. Det här har hänt under ett halvår, snälla. Liksom, du har ingenstans att vända dig. Barn kan vända sig till barnombudsmannen. Man kan anmäla någon för misshandel, men mobbning går inte. Det står ord mot ord och så vidare. Och då finns det ingen instans att ha rätt. Och det är en stor skam för Sverige. Och vi driver stenhårt på att vi ska få en mobbningsombudsman även för vuxna. Så att människor som har blivit kränkta har en möjlighet att få sin sak prövad i alla fall. Tre tips för att hantera besvärliga människor. Nummer ett, ta reda på vilken roll du har i dramat. Är du en person som ofta går till attack och blir förbannad? Eller är du en person som lägger dig och ber om ursäkt och börjar gråta eller blir ledsen? Oavsett, så ta reda på vilken roll du har och den andras roll. Och sen beröva den vinst de får av att såra dig. Tips nummer två. Ta ansvar för den skiten som du själv ger. Om du själv är en som kanske sårar eller beter dig på något sätt illa och du känner det, gå tillbaka och be om ursäkt. För det skapar tillit. Nummer tre är att fira när ni börjar känna att ni har börjat få en annan typ av relation som faktiskt respekterar varandras olikhet. Gå tillbaka och snacka, du, det där kändes ju riktigt bra. Ska vi gå och ta en fika tillsammans? Klappa er själva på axeln och säga, men jädrar, det går ju att förändra. Stort, stort tack Morgan. Tack.